Spillde jag någon bensin under mig typ? Nej. Bra. Rodade ungefär lite. Idiot. Fyll inte på mig några. Vart har du slangat den här bensinen då, Linus? Varför läker det här? Macken. Ja. Han har slangat den med macken. Ja, det var en dålig slangning. Vi kan betala bensinen då. Medan du står här och fyller på, Linus, så kan du få berätta vad vi ska hitta på idag. Ska gå och köpa en ny motor till BCG. Vad blir det för motor då? B134. Uff. Och för de som inte vet vad är det för någonting? Så är det en 16 ventilars motor, men 8 ventilars topp. 8 ventilars topp sitter på den. Den har suttit in LTT, så det är en motor. Nej, med toppen har suttit in LTT. Tötterna. Topp. Toppen har suttit in LTT. Så det är turbomotor alltså. Ja, det har varit. Ska ni ta din bil dit? Men då sitter ingen turbo på den nu. Nej, men det sitter turbogrenrör va? Va? Nej, det sitter bara. Har du satt på bilen då? Eller jag vet inte om det sitter grönor, jag vet inte. Jag har inte sett så mycket. Flagga? Men då behöver vi bara en turbo alltså. Ja. Ska du stoppa in den motorn? Nej. Jag vet inte. Det tycker jag. Turbo till BCG. Jag funderar på, jag ska i alla fall ta toppen. Mm. Är det ni till er som ska åka dit eller? Och Tove. Ni fyra. Och Kenta. Och Kenta. Han som känner snubben. Va? Han som känner snubben vi ska till. Vem då? Vad hette han? Det är så jävla mörkt. Det här kan bli spännande och så är vi på stödhjulet. När vi alltså när han sitter på kroken, annars får vi plocka lös stödhjulet. Ja, det får ni inte, det lovar jag redan. Ja, jag tror fan det blir tajt alltså. Det kommer behöva hjälp. Jag tror inte vi kommer finna en barn. Men du backar med släpvagnarna. Ja. Jag tar det som ett nej. Jag får backa in släpvagnen i garaget hemma. Tyst på dig. Med skotrar och grejer på. Backa bort. Kör till. Ja. Funkar det ens eller? Nej, vi måste ta lös stödhjulet till CEA direkt. Varför tar vi inte din bil? För att jag har inte bensin. Det var inte svårt att ta bort stödhjulet. Nej. Vill du använda de gamla eller min nya släpvagnskontakt? Ta bort den här snäll. Men det är ju min grej. Ja, den kommer inte att åka på plats. Åka bött. Ja, förstår ni nu? Det hade aldrig funkat. Den blir kung ju. Jag bara lutar framåt släpvagnen. Konstigt. Raga stryk. Som allt annat. Funkar hela allt på släpvagnen då? Ja. Det gör det fan.
På käftning med kungen. Vänta, ska jag testa. Blinka. Och bromsa. Det här är viktigt när man ska åka släpvagn, att man kikar så att allt funkar här då. Ja. Ja. Fan vad kung! Men det, lamporna på bilen funkar alltså. Jävla sjukt, den här lampan funkade ju förut. Jag började den igår. Så. Nu. Så den här kan vi lämna här. Vi måste ta med oss ett däck också och spännband. Okej. Okay. Ställa motorn på. Åh. Ja. Ska vi lyfta den? Va? Ska vi lyfta den? Ja. Jag lyfte en motor en gång. Vi är fyra pers. Då släppte ner backen. Linus och jag lyfte upp en F själva. Ja, jag hämtade en F. Men jag fick inte ner den från Alpine. Han var god, han vart med gula lysen fram. Vi svart han? Varför det är ljusen släckt? För att polisen blev arg på mig. Så jag ryckte kabeln. Men de lyste ju förut. Ja, men jag ryckte dem när jag kom hit. Och nu är det mörkt, då måste jag åka med halvljusen på. Jag ska koppla dem på knapp sen. Ja. Måste bara ha en knapp. Kom, nu går jag ändå sömman. Så, nu ska vi rulla. Vi ska hämta någon snubbe som känner han. Vi ska köpa motorn från. Får se om vi tar oss upp för uppfarten bara. Vad tror du, Linus? Jo då. Har du åkt med i bilen när jag åkte upp för din uppfart när jag ryckte genom slagen? Ja, nej. Nej. Men jag har lyssnat. Ja, här. Filma och lyssna. Vi måste köpa grus då. Tove. Det går inte med släpvagn. Nej, vi är för tung här bak tror jag. Vänta. Jag har ingen. Här. Filma utifrån. Ja, men. Jag måste. Vi måste bakåt lite grann där här. Bakåt. Ja, bakåt. Har du backen i nu? Hoppa, du måste ut, Ruben. Den där är framåt. Nej, det är inte framåt. Ja. Här. Jag måste använda båda händerna, tror man. Vi sitter fast. Jag menar det. Så. Ja, ska vi ta en annan bil eller? Ja. Jävla på det bilen. Alltså, jag trodde att det skulle funka. Va? Nu, kör. Jag tror att vi måste bakåt ändå, ja. Vänta. Jag kommer inte att funka. Va? Kommer inte att funka någonstans? Men jag får väl testa. Ja. Det är superfast. Lasse, lägg bort kameran. Annars kommer vi aldrig härifrån. Nej, vi kommer. Så nu har Linus hämtat mammas bil och ska slita loss med. Se om det går. Jag har aldrig fastnat här förut, men det har varit fan nära varje gång. Det var släpvagnen som gjorde det, tror jag. Ingenting.
och kör upp. Vi har inte släpvagnen nu, men... Men vadå, ska vi dra upp släpvagnen på... Ja, här? Vi får göra så. Ja, här. Oj. Skeletten och dimljusen fortfarande fast. Ja. Så. Du får koppla på släpvagnen här uppe vid vägen istället. Kallt alltså. Blinkar släpvagnen också, tror jag. Det var jag. Jo. Jupp, jupp. Okej. Okay. Har vi någonting att typ nypa fast den här, eller så spänner vi bara fast den? Ja, vi har ju spännbanden. Ja. Då var vi här, va? Så, stäng. Stäng. Sätt fast den där. Nej, vi kör så. Håll i den där, Ruben. Men, hör du? Fan, du sitter. Vad är det, Ruben? Är du lite stel framför kameran? Nej. Det är som jag brukar göra med Fredrik och Kalle. Ställer sig med kameran i ansiktet på dem och så bara, vad gör ni? Det går det, Linus? Det går bra. Killen som körde din bil. Han gjorde det. Så passar vi. Då var vi igång då. Eller Linus? Ja. Så nu har Linus hittat en motor här. Eller motor. Det är ett tomt block. 16V block och sen en... vad fan blir det? En LTT-topp. Jag vill att du blir... Där jag, så vi tog oss hem till Linus igen. Och på vägen hem så lyckades Linus byta bort toppen som han köpte. Mot en V-kam. Ja, så det är bra. Och jag har hittat takräcken som jag ska göra en sak på Kerstin som ni kanske får se imorgon. Och nu blev det elbrand i hela bilen. Nej, men vi åker i Tims nya bil. Passaten som ni såg häromdagen. Den har Tim betydelse nu. Va? Tim? Ja. Vad säger du om den nya bilen då? Han duger för det är pengarna jag lagt ut. Och duger på att åka läggdag med. Ja, vi svarade på läggdag. Va? Ja. Ja, vi var ute och sladdade läggdag med fyrhjulsdrift. Kung. Ja. Ja, nu får vi lyssna på musik tycker jag. Ja, jag ska försöka med telefonjäveln. Vi måste dit på Max innan det stänger. Var ska vi nu då? Vi. Snäll du! Åh jävla sant. Nej, jag kommer inte ens ut i bilen. Ja. Vadå? Har rutan släppt? Får se. Nej, men vad fan är det då? Ta upp på rutan inifrån Linus. Vad rör sig?
Det verkar vara lugnt där. Ja. Det var inte så V70 när lossna. Men det är, väl det, här, det är väl det här hålet som låter då? Hör du? Men sätt dig, biljävel! Just det. Vi bjöd mig att spela den. Ja, jag kommer inte ha någon kvar. Han går ner till 18 hertz hela bilen vibrerar och typ flexar hela bilen. En gång. Precis vi spelar luktar det brännbas. Vilka stegvis och sänka volymen så att det är nytt. Så Linus har slut på sitt Mountain Dew-lager och ja, det är billigt här så nu fick Max att köpa Mountain Dew. Ja, det är fortfarande 24,79. Ja, och sen är det jävla som har staplat dem. Ska jag ta 24,79 nu? Hur fan ska vi få plats med dem i bilen, Linus? Jag får sitta med dem i knät. Okej. Okay. Men ta en karta här. Han har en karta där. Där. Han hittar den. Du hittar en karta, Linus? Det står två stycken här. Fan! Oh. Tre. Så du ramlar med... Vad schysst, nu springer vi. Nu är Linus glad. Det är fan. Inte ens det. Det är fan billigt. Hur glad? Ja, nu är jag då. I'm
Oj, oj, oj. Vänta. Dåligt. Dåligt. Dåligt stort steg. Oj, satan. Det är hela vägen bort. Ja, jävlar. Och du skulle ha... Ja, men det satt ju till här häromdagen. Var tog det vägen? Det var lilla, men det sålde jag för det var bara skrik. Och så har jag två uppsättningar så här kablar över i bilen också. Men då kan jag få till Kerstin. Ja, det blir väl något. Jag behöver ju till min feting 12, va? Ja. Dumt att se dem på. Till ja, värdelöst. Ja. Man ser hur de här basarna fort och bakåt. Men... Linus han bara smaka. Känner du något? Ja. Hittar du något kul där inne? Hittar du något? Spån. Spån. En jävla massa spån. Sluta. Han har alltid gruppen med för demon och tillbaka. Skakas så jävla mycket även fast det är, vad heter det? Ljuddämpat. Ryck den, Tim! Nej, men vad gör du? Tim, allvarligt! Fan, det var någon lim här. Åh, nu blev den fan mycket finare. Vill du ta fingret i 740? Där har ni. Jag har kan du slå fast den. Jag har. Ska du slå fast vingen? Men vi måste ju göra ett litet hål med skruvarna. Ja. Var du måtta innan rätt? Ja, bra. Är han rak? Ja, är bra. Ja, är det skitbra. Slå inte på mig. Lite med mig. Ja, det var vart hål. Ja, det var en bula i alla fall. Ja, men det räcker. Ja, nu lägger den i den bulan då, som äter på andra sidan. Så. Åh, akta taket, repas. Här har han så. Ja, akta yxan. Nu är han bra, nu är bra. Nu är han bra. Nu är bra. Fan, där gick jag. Ska du vinna av typ? Nej. Det är ju bra. Fan. Håll tången där jäveln. Kan bry ut den igen. Nej, jag har inte. Du på locket. Ja, det finns inget om mina jävla lådan. Vi kan sätta fast den igen. Hall. Du glömde bit. Du glömde bitsen. Marsen, är det lugnt om du slår hål i taket i det? Ja, det har vi gjort det. Fan vad lika med MDS. Ja. Jävligt. Jag hade krom. Nej, jag har lagt allt. Jag hade krom kvar. Ja, vad gör du? Jag har inte. Stuket. Vadå? Va? Får du till några hål eller? Det här blir jävligt bra. Tjena. Vad har du gjort i fronten? Ja. Var en sån förlåna yxan? Alltså. Jag måste inte bli värdad. Akta, gör det! Han är tom. Så. Åh. Oh. Han måste ha takvinningen. Jag slösa på passat. Känns ju farligt när man ska börja slå i taket nu. Vad är det?
ljusby. Den här är skitbra. Ja, men det är inte färdig. Nej, vi har. Oj, oj, oj. Ni, vi har. Vi ska montera på bagaget. Varför gjorde vi inte det? Men det är ju en takvinge. Är det ens det? Är det någon ramsig lastbilsträftikal på bilen? Lite. Är det broms? Nej, jag tänkte på bromshus eller vägen. Är det någon rost här i? Finns inte. Finns inte. Nej. Jag tror att man själv drar den då. Ja. Jävlar! Säg vad det inte var! Det var tull! Det ser ju inte ut att vara tull! Det var tull! Ja, bra. Men jag går transport så det sker också. Satan, kan inte köra lastbil. Ante, du blir inte arg va för att vi har monterat av. Nej. Han kommer inte dra på tur och jord här, säger du. Bra ändå. För det var ju inte gäng hela vägen. Kik på jävuska flex. Det är typ som Ica-flex. Fan vad sportigt alltså. Fan vad häng. Där kommer ni kicka av på fyllan. Nej, vi är aldrig full. Tak inte inhoppat någon gång heller. Nej. Syns inte hörnen. En kanske. Missar de skjuter ihop så kopplar på vagnen? Nej, jag får bara skriva in. Där skulle kunna falla lösa. Peggar den nu. Ja men Hägglund för satan. Fyrkrafts ork inte. Handbromsar. Handbromsar låter som en gud faktiskt. Men visa inte på det. Ta någon sån här. Kan vi inte spela polislåten? Tim! Ja! Är det Twine här? Nu gör vi såhär så det var. Där var den. Vart då? Där! Andra sidan. De kommer ju skälla på sig framme. Nu. Så jag sitter och redigerar nu och jag märkte att jag hade glömt filma ett outro, så jag tänkte köra det nu. Och ja, det är så att motorn som vi skulle hämta där, Linus hade pratat med honom och sa att det var en komplett motor. Men när vi kom dit så visade det sig att det var en topp med en T-cam, en 530-topp från en LTT-motor, alltså en FK. Och sen ett helt tomt 16V-block. Så Linus blev lite sur där. Men han köpte det i alla fall och så på vägen hem så bytte han toppen mot en V-cam som ska passa bra i hans F. Så då kanske Linus bil får lite mer effekt. Kanske blir lite piggare. För det, alltså den motorn är så sjukt trött. Jag fattar inte. Det är, alltså det är på riktigt den slöaste FN i Sverige skulle jag säga. Och sen köpte jag
två takräcken till Kerstin som ni ska få se vad vi ska göra med imorgon. Jag ska göra den nu idag när jag är klar med att redigera, men ni får se det imorgon, dagens video. Tim där, Tims nya bil. Riktigt nice ljudbil. Så det är en Passat med TDI med en jäkla massa bassface-ljud och sånt. Och det sjuka är att han köpte en Volkswagen Vento för 3000 kronor, nyskattad och nybässad. Bytte den mot en 745 med 940 front. Och sen bytte han den mot den här ljudbilen med allt ljud ingående. Men det är inte så att han har lurat han som han har bytt med eller något sånt. Så han, det var hans polare han bytte med och han visste vad han hade bytt för bilar fram och tillbaka. Så där. Så, ja, men det är så jäkla bra ljud, det är helt sjukt. Jag tror han spelar 145 decibel. Och innan ni kommenterar, det skrapande ljudet som låterna spelar, det är inte högtalarna som skrapar. Det är min mikrofon som inte kan plocka upp. Jag vet inte, den har aldrig haft något problem förut, så jag vet inte om det har hänt att den börjar bli gammal och sliten. Jag har haft den ett tag. Kanske dags att införskaffa en ny när lite pengar finns. Men jag hoppas i alla fall att ni gillar dagens video. Glöm inte trycka på gilla-knappen, kommentera och prenumerera om ni är nya. Och så spanar ni in länken i beskrivningen för att komma till Kläda Värn. Så ses vi igen i nästa video. Hejdå!